Hello, nandito kami sa bagong ano na Vietnamese restaurant. Bagong Barahan Isvinerik. Jag tar den här. Ja, kyckling eller Jag tar biff. biff, ja. Och jag tar saigon. Den här. Ja, Ja. jajamän. Vad vill du ha, moder? Jag har allergi pumot. So jag ska inte äta. Min ba är det som är något dricka som är vietnamesisk dricka till honom. Det är Saigon som Ja, jag tog den. Hado tag din der Saigon. Ja. Okej. Vill du ha en sån också? Nej, inte till mig. Bara, Ja. jag bita lite dubit. Min bita inte folk. Vi bara ta sa bahita din. Okay. Nandito kami ngayon sa Vietnamese, bagong bukas na Vietnamese restaurant. Ito yung bagong na Vietnamese restaurant bukas, pero marami yan sila, marami. Ito sa Sven-Erik. So Sven-Erik, okay, in-order niya beef. Okay guys, thank you for watching. Goodbye. Bye bye.